God kväll. Ett dött spädbarn hittades idag i Bro nordväst om Stockholm. Barnet har varit avlidet i minst en vecka, men polisen vill inte berätta hur barnet dött. För snart 2 år sedan hittades en nyfödd död flicka på en plats inte långt därifrån och polisen utreder nu om det kan finnas något samband mellan dödsfallen. Det var en privatperson som hittade den döda barnkroppen i morse. Barnet låg vid en gång- och cykelväg i närheten av Bro pendeltågstation. Polisen vill inte säga någonting om barnets identitet förutom att det rör sig om ett spädbarn. Nu hoppas man få hjälp från personer som kan ha gjort iakttagelser i området. Kroppen har varit död i kanske så mycket som 1 till 2 veckor. Så det handlar alltså inte bara om tiden för själva anträffandet nu på söndag förmiddagen som är intressant för polisen att få in uppgifter om, utan det handlar om längre tid bakåt i tiden. Bara några kilometer från platsen hittade polisen i december 2002 en död nyfödd flicka. Det dödsfallet lyckades polisen inte lösa och den lilla flickans identitet förblev okänd. Det var ju personer misstänkta för det och de friades med hjälp av DNA-analys. Så det fallet är fortfarande ouppklarat. Vi tittar givetvis på om de här händelserna har någon samröre på något sätt, men det finns samtidigt i nuläget inte någonting som tyder på att det skulle ha ett samröre. Har ni kontrollerat de födslar som har skett den här senaste tiden som det skulle kunna röra sig om då? Ja, det är givetvis någonting som vi tittar på, men samtidigt måste man ju komma ihåg att det kan ju då vara barn som har fötts utan att sjukvården känner till det eller har haft kännedom om det. Flera statliga myndigheter har 5 gånger så höga lokalkostnader jämfört med den privata sektorn. Det här visar en granskning om myndigheterna som vi inleder idag. Och en av Sveriges främsta fastighetsexperter menar att man skulle spara flera miljarder genom att flytta ut myndigheter från de exklusiva kontoren i Stockholms innerstad. I centrala Stockholm på ett av de attraktivaste lägena i Sverige sitter konstnärsnämndens 11 anställda. Det här är nämndens sammanträdesrum. Konstnärsnämndens myndighetsutövning består framförallt i att fördela stipendier. Ett mått på hur pass kostnadsmedvetet ett företag eller myndighet är hur stor lokalkostnad man har per anställd. Inom den privata sektorn överstiger den kostnaden sällan 50 000 kronor. Men inom myndighetssverige så är snittet 76 000 per anställd. Konstnärsnämnden betalar 291 000 kronor per anställd år. Kostnaden per arbetsplats är ju orimligt hög för många statliga institutioner. Vad beror det på? Ja, jag tror det beror på en gammal kultur och att man har bristande kompetens, att man ska säga inte ifrågasätter sina egna kostnader. Nyheternas granskning visar att 25 myndigheter har lokalkostnader på över 100 000 kronor per anställd. Alla utom 2 ligger i centrala Stockholm, där kostnaderna är som allra högst. 96 av drygt 200 myndigheter som granskats ligger över det privata sektorn anser vara en rimlig kostnad. Konstnärsnämnden är de som har de per person anställda absolut dyraste lokalerna. Det kan jag tänka mig eftersom vi är en väldigt liten anställd grupp. Och sen så har vi alla dessa som kommer till oss. Så därför måste vi ha de här lokalerna och ateljéerna. Jag tror det är slentran och samtidigt tror jag det ligger lite grann av personalens vilja att vara nära Stureplan. Alltså det är ju lite roligare än att sitta inne i stan och sitta ute i Järfälla. Om de centralt belägna myndigheterna bara flyttade ut i kranskommunerna skulle flera miljarder skattekronor sparas. Och nyheternas granskning av de statliga myndigheterna fortsätter här imorgon. Högt uppsatta palestinska ledare reser imorgon till det militärsjukhus utanför Paris där president Yasser Arafat vårdas. Motstridiga uppgifter har även idag kommit från Frankrike. Den franske utrikesministern sa ikväll att Arafats tillstånd är komplext och mycket allvarligt. Att den palestinska toppledningen på Västbanken nu reser till Paris motiveras med att de själva på plats ska kunna få full klarhet i Yasser Arafats medicinska status. We'd like to be close to him, we'd like to see his doctors and be assured of the information. There's been a lot of disinformation. Att både premiärminister Ahmed Korej och PLO:s generalsekreterare Mahmoud Abbas reser tillsammans med Arafats rådgivare och utrikesminister Nabil Shat tolkas av många som att slutet nu är nära för den 75-årige Arafat.
I Paris kommer den palestinska ledningen att direkt kunna diskutera framtiden med Arafats hustru Sua, och då bland annat var den sannolikt nära förestående begravningen ska äga rum. Israel säger ju nej till arabiska östra Jerusalem och har föreslagit en enkel gravplats i flyktinglägret Khan Yunis i Gaza, där redan Arafats far och syster ligger begravna. Den irakiska regeringen utlyser idag undantagstillstånd i större delen av landet. Detta bland annat sedan motståndsgrupper i morse attackerat en polisstation i Haditha i västra Irak och arkebuserat 21 irakiska poliser. Undantagstillståndet gäller från och med nu och 60 dagar framåt i alla Iraks provinser utom de kurdiska i norr, och ses också som en förberedelse för stormningen av Fallujah. Den amerikanska militären har ikväll spärrat av alla vägar till och från staden. Och i Elfenbenskusten i Västafrika har beväpnade folkmassor idag fortsatt att bränna och plundra i flera städer. Ilskan riktas dels mot rebellerna i de norra delarna av Elfenbenskusten, men främst mot de franska invånarna och soldaterna i landet som regeringen ser som en ockupationsmakt. Igår dödades 9 franska soldater i ett angrepp med regeringsflyg, och idag kommer uppgifter om att en fransk militärbas belägrats. Den afrikanska unionen utsåg idag Sydafrikas president Thabo Mbeki till medlare i konflikten. Här i Sverige så hotar Vänsterpartiet nu att överge samarbetet med regeringen efter Göran Perssons invit till Miljöpartiet i veckan. Statsministerns förtroende är förbrukat, menar företrädare för Vänsterpartiet. I det fall Göran Persson väljer att skapa en minoritetsregering med ett eller annat borgerligt parti, och då inkluderar vi Miljöpartiet i detta, så kommer inte en sån minoritetsregering att få Vänsterpartiets stöd, varken före eller efter ett val. Det var i fredag som statsminister Göran Persson sa att han kunde tänka sig ett ökat samarbete med Miljöpartiet efter nästa val, inte med Vänsterpartiet. Vänstern gick i taket eftersom de tre partierna i interna överläggningar kommit överens om att man skulle stärka samarbetet. Och sen en vecka senare dryck och Göran Persson ut och säger att han vill fördjupa samarbetet med ett parti och hänga av det andra partiet. Så gör man inte. Samarbetet vi har idag, det ska vi fortsätta med mandatperioden ut. Det ska utvecklas, det samarbetet. Däremot var vi väldigt överens mellan de tre partierna att samarbete i den här formen, det kan inte fortsätta efter nästa val. Utan där måste man utifrån valresultatet försöka hitta andra former. Vänsterpartiet hotar nu med att inte stödja regeringen i riksdagen. Konsekvensen kan bli att Göran Persson inte får majoritet för sin politik, och ett nyval kan bli enda lösningen. Jag tror absolut inte på sådana skrämskott, och jag har väldigt svårt att tänka mig att Vänsterpartiets väljare skulle kunna acceptera att deras parti röstar på samma saker som borgerliga partier. Då tror jag att straffet mot dem skulle bli mycket, mycket kraftfullt. I Nyhetsmorgon 10:08 imorgon bitti så möts representanter från Vänsterpartiet, Miljöpartiet och Socialdemokraterna för att diskutera det framtida samarbetet. Den kände svenska konstnären Lars Hildersberg är död. Han avled igår på Nyköpings lasarett. Hildersberg var verksam som konstnär och politisk satiriker i över 30 år. Han har kallats för den sista rabulisten i den svenska konstvärlden, och ansågs vara en av de största men också mest kontroversiella inom den svenska 60-talskonsten. Lars Hillersberg blev 67 år gammal. Sport nu idag blev det klart. Örgryte spelar allsvensk fotboll också nästa år, men matchen mot Södertälje-laget Assyriska avgjordes inte förrän på stopptid. ÖIS enda riktiga farlighet under hela matchen kom i minut 88. Då talade minorna hos de rödblå sitt tydliga språk. 3 minuter senare fick han ett snarligt läge, och den här gången hade Gudmundsson och ÖIS all tänkbar flyt. Inlägget träffade Pierre Bengtssons knä och ställde den tappre Erland Hellström i Assyriska mål. Kval, som alltid, just kval. En oturlig touch på ett knä, så nära var uppstickaren Assyriska föreningen en allsvensk plats 2005. Och så nära var Anrika ÖIS att åka ur. Nu är det tomt. Väldigt tomt. Det finns ingen grymmare sätt att avsluta en match på. Det är till synd att det ska vara en liten styrning då som avgör det hela. Ja, jag har inga ord faktiskt, jag vet inte. Det känns väldigt tomt just nu. Vi har planerat så mycket, vi hade planerat en stor fest och sånt. Nu måste vi, ja,
ställa om allting och börja om från början helt enkelt. Det finns en förlorare och en vinnare och jag tycker det är bättre att stå här än sitta där. Mm. Det här var nyheterna söndag. Nu närmast kommer Anders med vädret. Vi andra tackar för oss. Hej då. Vädret i samarbete med Com Hem, TV, bredband och telefoni. Ja, den här söndagen har bjudit på klart väder på många håll och faktiskt riktigt milt och skönt längst upp i norr. Jämnt fördelade temperaturer över hela landet som synes. Och de här molnen, de har ju kommit in med hårda vindar i fjällen och de har dragit vidare nu under eftermiddagen och kvällen. Och för en liten stund sedan så ligger ett band med nederbörd på detta sättet då. Det kommer att avancera ytterligare lite grann till imorgon och återfinns de frontzon här över södra Norrland med lite lätt regn, lite gråväder. Sen i ett sjok då runt den här fronten så kommer det att vara disigt eller dimmigt eller dimmoln, så det är rätt mycket grått med andra ord. Ett högtryck här längst upp i norr kommer att skingra molnigheten, så där blir det faktiskt soligt och klart väder. Och i och med det då betydligt lägre temperaturer under 0 grader. Och i söder temperaturer som idag upp mot 7-8 grader. Och där blir det då på de östra sidan här, Östersjölandskapen, där vi kan vänta de största solchanserna. Och sedan fortsättningen då mot tisdag. Det handlar om att molnen då löses upp i södra delen av Sverige. Och uppe norr här så kommer det att vara lite mer...